Nu ska vi se. Är det min? Nu får vi inte svara. Den får vara grön. Spara ändringar. Jag måste kolla på min server och jämföra. Hur stark rollen ska vara och så vidare. Ska du se? Admin. Så. Ta skärmdom. Sådär. Och sen så filer. Hur fan gör man så den blir nedanför? Det vet jag inte. Om man liksom ska skriva. Sen ska man få den under alltså, så här. Alltså tyst, jag hör ingenting. Alltså, Liam, vet du hur man gör det? Jag förstår vad du menar, men jag vet inte hur man gör. Utan att liksom skicka. Vänta, menar du roller nu? Nej. Du vet när man ska skriva så här. Typ så här. Om man bara skriver hej. Och sen ska man gå ner en rad. Utan att skicka meddelandet. Och skriva shift hej. Enter tror jag. Shift enter. Testa. Ja, det funkar. Hur fan vet du det? Va? Hur vet du det? Det vet jag inte. Det är bara att jag har råkat göra det ibland. Ska man ta den här på svenska eller engelska? Som du vill. Ni kan komma in på min stream. Discord. Skärm. Vi tar engelska. Okej. Okay. Bara för att... Ja, det där kan jag inte göra några... Där. Spara ändringar. Kan du gå in på admin-rollen? Lite så... Nej. Så där, spara ändringar, det är fel. Okej, nej, du behöver inte. Det var jag som var inne på fel roll. Har du ens någon inne i din stream? Server inställningar, roller, admin. Ja, du bör fucking vara inne på min stream. För det här är så roligt. Med skärmdumpar. Vad var det från? Skapa inbjudan. Vad fan händer? Sådär. Då ska jag ta skärmdump. Admin. Det gör jag aldrig. Jag har bara klackat det. Jag har ingen kanal heller så. Då så ska jag kommer aldrig bli känd. Jag var sjuk under annars. Du måste ju jobba fört. Japp. Jag är live. Jag är
typ live varannan vecka. Jag tycker typ. Spara ändringar. Gör man som man ligger på. Nej, vänta. Alltså alla på ljudet. Såna saker. Så får jag göra lite barnen också. Ja, det börjar med jag kände mig som en mongolin. Det var din stream började med. Helmer, du vet att du hörde till min in i min stream. Va. Leon, det är ni två hör. Du kan inte blurra dig på en livestream. Nej. Men slut, ni får få svär. Men allt annat kan ni göra. Ni får till och med skriva fula ord. Nu jävlar ska vi skriva fula ord. Ja, då kommer jag kanske timeouta. Eller så kommer du inte kunna vara inne i den här. Wow, Linus. Du leker så jävla bra. Fan, gör man hashtag sådär. Jag kanske råkade ge din admin. Vadå svära? Vad fan? Så, och det är någon som svär mest här inne, så är det du. Nej. 1000% att det är du. 1%. Hundera. Jag råkade göra admin-rollen för overpowered. Jag måste ändra dig. Där. Ja, jag bjöd in i. Jag bara flyger om. Kolla inte på mongrollen, han är sämst! Ja, du trashtalkar folk, du kan banna för det. Ja. Det kan bli... Mongrollen kan skicka in att du håller på att kränka han. Vad håller du på att skriva på... Eller håller du på att göra rules, eller? Ja. Yes, nice. Jag håller på att försöka komma på... Admin. Be nice, no links. Alla gillar väl nice, babe. Vadå admin? Vad är admin? I'll be confused. En roll. Admin. Nu är jag klar med manager. Jag kan egentligen göra en manager-roll. För den ska liksom bara ha allt i klickat. Och så kan jag, eller nej, ingen behöver ens ha den. Du ska ju fan inte ha den i alla fall. Leon! Hoppsan. Jag bara, Leon! Manager. Bara in. Då ska jag bara klicka i allt. Ska du vara i allting? Manager, det betyder typ chef. Så jag är typ... Ja. Så där, spara ändringar. Så om managerrollen får vara blå, för den kommer jag att ha. Lol. Och jag gillar blå. Blå är min favoritfärg. Ja, men du tar ju alla de bästa på dig. No shit, det är jag som är med att crafta i server. Jag ska lägga till managerroll på mig.
Be nice and have a good day. Jag kan kolla vad jag har för min server. Rules. Oh my god, ja, mina rules kom inte upp. Det är nice. 8, rules. Den här ska vara privat. Är det privat för dig? Alltså, kan du skriva i den? Skriva i den, i rules. Ja, det är bara för oss. Det är bara för owner manager. För kolla, här har du. Helmer, får jag inte skriva i den? Oj, hur hittar du det, eller va? Det är från min server. Det är min kompis som gjort det, men vi kan ta det. Be respectful, sending links. Ska vi ta båda? Ja. Jag kan sätta ihop båda. Så. Gör. Nu kan det bli lite fisktapp. För det står ju lite som är samma. Om du fattar. Aj, ja. Mm. 1, 2, 3, 4, 5. Och då ändrar jag 6. Varför heter titeln? Jag kör med min bror och min kompis. Därför jag har inte ändrat den än. Jag har inte orkat göra det. 9. Jag vet inte. 10. Kan du fixa ihop så att det inte blir fiskat också? Men jag vet inte hur man gör! Ja, det kan. Nej, men jag, alltså, men det är inte med det han pratar. Det... Yes, jag ska göra det. Jag ska läsa igenom vad det står och så. Okej, så nu skickar jag bara allt och så... bort... Jag tog bort ditt meddelande också. Gör det. Hi, these are the rules for this server. Follow them. Or you can risk ban. No. Ge mig mod för fan. Jag sa inget. Förlåt. Du, din skärm är lite uppfiskad. Be nice och be respectful är ju inte samma sak. Det ena är ju liksom att vara snäll och den andra är att respektera alla. Mm. Kan du inte ta be nice and have a good day som sist? Jo, det kan jag göra. Där. Så ändrar du siffror. Du kan egentligen bara ändra 15. Ja. Lägg en etta, ja. Vänta, istället för att ändra allting. Ska man gå live på Twitch också någon dag? Man är live på Twitch. Det går ens. Ja, Gulli Leo har gjort det någon gång. Vad fan, vad bottigt. Man vill bara tjäna mer pengar. Kebab har fan inte gjort det. Men nej, han var live en gång bara på, vad heter det? Och så streamade och gjorde han en video. Det när han var live på Twitch. Om man ska vara ärlig vet jag inte vad allt detta beskriver, för min kompis har mycket bättre engelska än mig. No ugly words such as swearing words. Not first in links or file may be sent, all in separate notes. Så jag vill inte bli för... Sending linking any harmful materials such as viruses, IP graph. Men kan jag inte lägga ihop... No, adverting links or files may be sent, only... Alltså det där är ju typ samma.
Ja. Men ska jag ta bort det du skrev då? Ja. Vad ens? Oh, crap. Listen to what staff says. Vad är staff? Alltså staff, det är typ admin, manager, owner, alltså alla sånt som har typ roller. Alltså högre roller. Det är staff. Alltså han är ju sämst. Linus, han ser dig i busken. Vem är sämst? Han Linus möter. Han stod helt öppet när Linus sköt han. Men Linus missade alla skott. Så det var ganska rip. Ja, det var lite rip då. Men då gör jag så. Och så tar jag bort. Jag längtar till att jag blir känd. Tänk av så här. Typ 3000 medlemmar i så här Discord. Ja, du. Jag är nöjd på att jag har fått typ 5. Nej, det ska vara 7. Men det är folk som lägger så här grejer in ovanför. 9. Vadå, för nu, vad sa du? Så här framför så lägger de någon minimoji. Hur fan gör man det? Åh, det är... vänta, jag kan... 15. Nej, jag kommer nog gå off. Jag kommer inte köra min live-stream. Oj, det...